Hallå allihopa och välkommen till min 10-års video på NetEcure. Det är nämligen så att jag har spelat på den här servern nu i 10 år. Jag joinade 2014 och jag hade tänkt i den här videon, det kommer säkert bli en ganska lång video, men jag tänkte att vi ska gå igenom i stort sett min historia. Självklart började regna när jag precis nämnde det också. Men i alla fall, jag tänker att vi ska gå igenom min 10-års historia. I en någorlunda pace, för annars kommer det ta fruktansvärt lång tid och det kommer bli en ganska lång video annars. Så jag tänker att vi börjar igång direkt med att visa lite screenshots faktiskt. Så här är konversationen jag hade med Jafdel, som var den som bjöd in mig på servern. Det var nämligen så att jag hade inte spelat Minecraft på ett bra tag, för att den servern som jag spelade på, vilket var Jafdels server, som hette 3FU, den servern hade stängts ner för att i stort sett Jafdel hade kommit in på NetEcure. Och sen fanns det säkert andra anledningar också. Då hade inte jag spelat Minecraft på ett tag, för att jag hade ingen server att spela på. Och då så skriver Jafdel, som var faktiskt iväg. Han var inte hemma, utan han, vet inte om det var semester eller var någonting. Han var inte hemma i alla fall. Skrev på Twitter, som det hette då, till mig om att bjuda in mig på 90EQ. Och sen när han kom hem då så bjöd han in mig. Jag vet inte exakt vilket datum det var jag faktiskt kom in på servern. Men han kom hem den 8 juli. Och sen om han skrev till Marcus direkt eller om det tog någon dag, det har jag ingen aning om. Men jag brukar alltid se mellan 8 till 10 juli, någonstans där. Under den här tiden så spelade många i en stad som heter Norrendor. Det var liksom under Norrendor-eran av NetEcure. Och egentligen är det där jag skulle också ha spelat, men jag och Jafdel hade andra planer. Jafdel hade en plan på att grunda sin egna stad. Och då hakade jag på den idén. Och det är dit vi ska nu. Och här är vi. I staden som det började på NetEcure. Som heter Androft. Det är lite, jag känner faktiskt lite nostalgiska minnen nu när jag faktiskt går in här. Jag har inte varit här på ett bra tag nu faktiskt, så det blir lite nostalgiska minnen. Så för att förklara den här saken då. Det var jag, Jafdel, fast han hette då på den tiden Drodis TV. Och en annan kompis som heter André, fast Anden heter han. Eller hette på Minecraft, eller rättare sagt Anden 7738 tror jag han hette på den tiden. Och då grundade vi staden Androft. Och anledningen till namnet var liksom, alltså vad det betyder helt enkelt, det är att vi satte ihop våra namn. Så vi började med Anden, vilket vi valde att ta A-N och sen D delat på med Andens namn, för att det finns ett D i Andens namn där. Men det börjar även från Drodis, för han stavade sitt namn så. Och Anden var ju typ så, tror jag. Eller kanske med till det, jag kommer inte ihåg exakt, men så i alla fall. Och sen så Drodis. Och sen jag på den tiden hette faktiskt Craft Jocke. Men Androkra lät inte bra. Så då la jag till FT från Craft. Så Androft. Så om vi tar bort det stora det, då Androft. Så var hur vi kom på namnet på den här staden. Här ser ni mitt allra första hus som jag någonsin byggde på NetEcure. Och det står Craft Jockes skräphus. Vilket det blev sen. Det blev ett skräphus. Men detta är det allra första huset jag byggde på servern. Ett väldigt basic hus. Och det är nästan varit kul att typ ta det här huset och typ bygga om det. Samtidigt, jag gillar inte idén att bygga om i den här staden, bara för att det på något sätt ska vara ett, liksom ett minne. Liksom bara. Det ska vara en spökstad helt enkelt. Så väldigt basic inredning. Även här, ingen inredning. Utan bara mest lager. Eller rättare sagt, det var lager. Sen
tog jag allting, flyttade allting och det är bara stort sett skräp kvar här. En Targaryen TV, bok, manual antar jag. Men det finns inte jättemycket av värde riktigt här egentligen, utan det är mestadels skräp, saker. Jag kan ha en enchantment books, Feather Falling, fast jag behöver inte de här egentligen. Men ja, det är väldigt mycket skräp här. Sen hade jag en källare också. Jag kommer inte visa så här detaljerat på alla hus, men jag tänker det här huset är ändå lite speciellt. Jag har ett mod igång som ska optimera någonting, att ta bort texten ska göra så att det laggar mindre eller något sånt där, men ja, så det är därför texten försvinner lite så här. Det modet har typ inte gjort någonting, så jag funderar på att ta bort det. Men ja, jag flyttade alla saker ner hit, så här blev liksom ett lager istället liksom. Fast jag tror jag har tagit det mesta. Där skulle man kunna ta med, men det mesta har jag nog tagit med till Osiria. Här är en Netherworld farm som var automatisk. Jag ska bara komma ihåg hur man använder den här. Så liksom den, eller den är inte automatisk, den bara skördade det automatiskt liksom. Så klickar man en gång till för att stänga av dem. Och sen här, nu ska jag se, jag kommer ihåg att det här huset är lite av en labyrint på något sätt, men här har vi någon slags automatisk vattenmelons- och pumpafarm. Och det kom ner hit. Så här var liksom min första food source på servern. Sen hade jag någon slags sugarcane-farm här också. Som ser lite kaotisk ut. Eller att det fortfarande ligger redstone kvar där. Och sen, om vi går hitåt, så har vi ett litet förråd till typ. Ja just det, det var ett förråd för ägg. För jag hade en äggfarm typ där jag hade mitt nya förråd. Där hade jag en äggfarm. Och det fick jag ganska bra med. Och sen här ligger lite andra saker. Sen har vi Legend of Zelda skölden Hylian Shield. Sen här så, just det var när Concrete kom till Minecraft som jag ville testa idén med att ha det som en green screen. För det var det första jag tänkte när Concrete kom ut, att lime Concrete kommer definitivt funka som en green screen. Någon slags träfarm har jag. Och här har jag nog inte så mycket, det är nog mest bara lite skräp där. Ja. Men det här var mitt hus. Här bodde jag när jag kom in på servern. Och sen kort efter tror jag byggde den här smedjan också. Och det var mest bara en byggnadsgrej. Liksom, ja, jag hade en sån här anvil här. Men det var nog mest bara för en prydnadsgrej. Jag tror jag använde detta som ett stall en gång också. Att jag hade min häst här inne tills vi byggde stallet. Jag kommer inte visa runt för mycket i den här staden, för jag funderar på att spela in en rundtour på alla städer jag kommer visa upp i den här videon. En detaljerad rundtour för varje stad som kommer komma upp till de som väljer att bli medlem. Om du vill se en rund... Var det bara jag som såg Steve helt plötsligt dyka upp på min skärm? Ah, ja, i alla fall. Det där, va? Jag försöker återskapa det, men i alla fall. Jag kommer göra en avsnitt för de som blir medlemmar. Men bara för att försöka ge något litet minne. Jag kommer nog gå in mer detaljerat i minnen i de videorna till medlemmarna där. Men har jag något minne jag kan dela med mig av? Jag kan ju säga vilka som bodde i den här staden. Så det var ju då jag, Anden. Ja, det kan jag dela med mig. Det här är nästan det roligaste minnet tycker jag. Så här är ett hus. Och detta var faktiskt ett hus som, alltså, som var byggt helt enkelt liksom. Sen så skulle jag och Anden prank, för det var Jaftel Dodis som han heter på den tiden då. Men jag kommer säga Jaftel för att det är det som han heter nu. Alltså jag började fundera på någonting i Cursed, för att först så såg jag Steve
i mitt skin liksom. Och sen så bara tyckte jag så någonting röra där. Det här är ju seriöst typ som en spökstad alltså. Jag och anden, eller rättare sagt anden, ville att vi skulle pranka Jakob. Och sen så fick han med mig på det också. Att vi skulle helt sätta in hans hus bland berg liksom. Och det konstiga är att på något sätt så blev det bra. Alltså jag typ gillar det. Men det är ett hus här och... detta är alltså Jaftels hus. Husets historia. Huset byggdes av Drodis under inspelning. Drodis började inredning. André gör om alla väggar utanför. Huset passar inte in i staden och begravs i död av André. Och jag gjorde också, men det var väl Andrés idé antar jag. Huset används nu av Drodis som ett förråd, endast RIP. Så ja, där har vi en liten kul historia om detta huset. Så, men för att vi ska kunna gå vidare till nästa punkt då, så kan jag förklara lite hur den här staden slutade då. Så André slutade spela på servern och jag tror att de andra runt staden, för vi har ju liksom, vi har Sissas hus tror jag. Sissas hus, ja. Så Sissa spelade här, Rillen som hette PGTV 98 på den tiden spelade här. Vi hade Cracky som hette Hydade, tror jag han hette på Minecraft. Han byggde ett hus där uppe någonstans på något berg. Och sen måste jag fundera så att det inte är någon jag glömmer också. Så vi hade lite andra också spelare. Ja just det, vi hade ju Fruit Ninja. Byggde, eller började bygga på det här tornet. Men i alla fall, spelare började bli inaktiva. Det var ju så att jag och Jaftel kvar. Jaftel valde att flytta till Nerethia. Vilket är faktiskt dit vi ska nu. Så vi ska faktiskt tillbaka. För det är där min resa på servern tog vidare därefter sen. Så vi går tillbaka. Så då är vi i Nerethia. Eller i alla fall en tidigare version av Nerethia. Det är nämligen så att jag är inne på en single player just nu. Jag tror jag stänger av shaders på detta. Det laggar lite. Av någon anledning. Jag är inne på en tidigare version. Nu laggar det rejält mycket. Jag tror det är för att jag har en massa mod som ska ladda sin... Så anledningen varför jag är inne på en gammal version av Nerethia som laddas upp för alla att ladda ner är för att jag vill visa mitt allra första hus i Nerethia. Och bara för att ge lite story bakom det så fick jag köpa den här plotten för bara, kan man säga, idag en stack diamanter. Och det är ganska bra pris idag måste jag säga. För att jag tror att plots idag är betydligt mycket dyrare i Nerethia. Det här var mitt allra första hus jag byggde i Nerethia. Och det ser väl okej ut, antar jag. Det såg faktiskt bättre ut än vad jag kommer ihåg att det gjorde. Ofta är det till och med stå kraftans hus. Jag har nog kanske hunnit byta till kraftan då på den här tiden. Så insidan, jag hade ett stort bord här för att man skulle kunna ha många gäster. Det här också, det är väldigt simpel inredning. Jag hade min säng här uppe. Sen hade jag en vind. Det hade mitt förråd, vilket inte var så mycket saker. Det var faktiskt lite mer saker än vad jag trodde att jag hade. Och sen hade jag en Elytra-balkong så jag kunde liksom flyga mig ut därifrån. Så detta var mitt hus i Nerethia på den här tiden. Vi gjorde den här lilla vattengrejen här också. Jaftel byggde det här huset bredvid, som också är rivet idag. Idag ser mitt hus lite annorlunda ut och det här byggdes lite senare. Men det var så att varför jag valde att bygga om mitt hus var för att Jaftel sålde sin plott. Och sen köpte Nikita, alltså Nickeloppan. Man kan det stå Nikita där, men ja, Nickeloppan. Köpte den här och byggde detta huset. Och jag blev faktiskt väldigt inspirerad av hur hon byggde sina hus. För jag tyckte det var en väldigt mysig medieval stil på husen. Som ändå var liksom...
hade en mysig känsla liksom. Så jag blev väldigt inspirerad av faktiskt av hur hon byggde sina hus. Vilket gjorde att jag försökte typ kolla lite på liksom hur hon byggde sina hus. Och sen tyckte jag också att mitt hus, själva stilen på huset, passade inte riktigt in när det här snyggare huset finns. Och sen så står mitt där liksom. Vilket är ganska komiskt egentligen, för jag tror att hon någon gång sa att hon gillade det gamla huset jag byggde, och hon byggde ett hus som var liknande det huset i Kuruma. Så det är ganska komiskt egentligen att jag tog lite från hennes stil, byggde ett nytt hus, sen tog hon från mitt gamla hus och gjorde ett hus i Kuruma. Så det är lite komiskt. Jag tror det var Nikita som byggde något sånt i Kuruma. Vi kommer ju komma till Kuruma sen längre fram i den här videon. Så jag gillar den här stilen, och jag tyckte att det här stället behöver ha i stort sett samma stil. Så då byggde jag detta huset. Detta var mycket senare, så det är inte riktigt helt i ordning jag tar detta nu, utan detta kom mycket senare sen. Barank hälsar. Nice. Hälsar tillbaka. Men det är också väldigt simpel inredning. Inte jättemycket inredning. Som sagt, jag har aldrig varit bra på inreda, tycker jag inte. Men jag tycker än idag faktiskt att det här området är ett väldigt coolt område, och jag tror inte, alltså helt ärligt, det finns typ ingen annan plats i New York jag vill ens bo på. Utan jag tycker att jag fick den bästa platsen i det här området. Speciellt när det här huset kom, och sen så byggde jag och Nikita upp den här gamla tågstationen i samma stil, fast lite mer trasig liksom stil. Och jag tyckte den här blev riktigt bra. Kommer att jag hade planer typ på att så här, man skulle göra en hängbro över här, och så skulle det finnas ett till hus här. Och så, ja. Jag planerade på att göra fler hus här, men det blev aldrig riktigt av. Vi får se om det någon gång kommer en era igen där alla går tillbaka till Nuethia eller inte. Så detta var i stort sett Nuethia-eran. Men vi ska faktiskt tillbaka till Androft, för att efter jag byggde mitt första hus i Nuethia så började jag på ett nytt projekt. Så vi drar tillbaka till Androft. Så efter jag byggde mitt första hus i Nuethia så valde jag att flytta tillbaka till Androft för att bygga min bas. Och den här basen är utanför Androft, så här ligger Androft då. Och min bas ligger här borta, så det är inte jättefarligt långt liksom. Och varför jag byggde den här basen var för att det blev populärt att bygga mobfarmer. Vilket vi kan se här. Här är en mobfarm. Och jag ville bygga den på ett stort hav där ingen är, så att den inte liksom laggar upp eller någonting. Den laggar upp servern eller något sånt där. Så jag byggde den här. Sen började jag få lite idéer om att bygga någon slags ring runt här. Och huvudidén var att jag skulle bygga flera sådana här ringar som olika plan liksom. Så vi har liksom en ring där, en där, en där, en där, en där, och sen skulle vi ha typ, eller sen skulle jag ha liksom hissar vid varje hörn här typ liksom, så att man kan åka till varje nivå liksom. Sen blev det bara att jag byggde ut den här, för att ni ser ju här kommer en massa mobs, och de kommer in i det här röret här, alla items, och sen så finns det ett automatiskt system som har byggts om flera gånger. Men sen blev det att jag utökade det med att hämta massa villagers. Så jag har liksom ett trading system här med några stycken. Här är det någon som har dött för att det är blixtar som har slagit sönder där och dödat villagers. Men här har vi, och sen här har vi massa enchantment personer. Så där, och där har vi min mending villager. Det är han jag brukar alltid trada när jag vill ha mending. Och sen så då här nere så gjorde jag en liten källare och även en mine också. Jag vet inte om jag blev ens. Jo, jag tror den når ner till diamond-nivå. Eller för en diamond-nivå. Så här har jag byggt om det här systemet för ett tag sedan. Innan var det bara liksom kistor och så tog man liksom. Men sen så vill jag göra ett automatiskt där allting läggs in i kylklådor.
Så att jag kan stora ännu mer och inte behöva rensa hela tiden liksom. Och det här systemet är jag ganska nöjd med. Och då brukar jag alltid ta Rotten Flesh och trada med, jag tror det är de här, va? Ja, där. För att få emeralds. För att sen kunna ha råd med mendingböcker och andra roliga saker liksom. Jag har funderat på om man skulle någon gång, om jag ska komma tillbaka här någon gång. Om, låt oss säga att Valyr dör ut, alla går tillbaka till Nurethia. Då kommer jag kanske gå tillbaka hit och bygga om den här basen kanske. Och bygga om detta systemet ännu en gång igen. För att nu finns autocrafting. Och det betyder att jag skulle kunna ta sugarcane. Jag skulle kunna ta gunpowder. Och autocrafta raketer. Jag skulle även kunna ta bambusticks och göra om det till bambuträ. Inte för att jag aldrig har använt ett bambuträ någon gång på 7, men man skulle kunna göra. Sen här borta så har vi för en iron farm. Jag ska visa den snart. Det här skulle man också kunna autocrafta till blocks. Så det finns mycket man kan göra med det här systemet nu med autocrafting. Där borta har vi en supersmelter också. Så det är det för den här källaren, om man säger. Sen vi kan börja här borta, kan vi göra först. Här har vi en vetefarm som kom lite senare sen. Där har vi en villager som går runt och samlar vete. Och det här ska man också kunna autocrafta för att vet du, den ger ju bara vete. Och det man kan göra om till hay bales. Så det finns så mycket man kan göra med den här basen nu när autocrafting finns. Automatisk träfarm. Den är lite svårare för att den behöver ju ha TNT. Och servern tillåter ju inte såna här dupmaskiner för TNT. Så då behöver vi alltid gå och hämta TNT själv. Så vi har en dispenser. Där vi lastar in massa TNT. Och hur den här funkar då, det är ganska en vanlig maskin. Jag står här, håller inne högerklick, lägger någonting typ mobilen eller någonting. Så här står jag, lägger ut den här pistolen, puttar ut träet. Det går ut hit och sen så kommer TNT smälla upp det. Allting hamnar här och sen här. Och sen så utökade den träfarmen med en nether-träfarm. Som är här. Den är inte lika smidig dock. För den är lite mer krånglig. Men den funkar. Det funkar för mig. Här gjorde jag en liten grej för sån här, för att få de här saplings, fungus till träden. Och sen en sån här vines grej. Lite enkel, simpel. Sen kan vi gå till... jag kan visa här lite snabbt här borta. Det är här vi har... sugarcane och bamboo farmerna. Så på den här sidan har vi sugarcane och på den här sidan har vi bamboo. Den här hade jag också planer på att jag skulle utöka mycket högre, men jag fick in bamboo väldigt snabbt, så det kändes som att jag behövde inte mer riktigt. Sen kan vi gå till den här sidan, vilket är iron farm. Så här har vi nog den simplaste iron farmen du kan göra, tror jag. Inte jag som har byggt design, eller egentligen ingenting av det här har jag byggt designer, utan det är ju YouTube tutorials. Men den funkar. Jag är nöjd med den. Jag behöver inte ha någon super iron farm som producerar miljontals per sekund, utan det här funkar för mig liksom. Sen bakom här så har vi en kopparfarm. Så detta är typ som en mobfarm. Och sen så finns det ett sätt som filtrerar mobsen här. Genom massa saker, jag kommer inte ihåg exakt hur den funkar. Men den filtrerar så att bara zombies kan komma förbi. Och sen så går den igenom den här långa tuben av vatten. Och sen så kommer de ner här. Som sån här drowned. Han går ganska långsamt ner. Har de ändrat någonting hur drowned funkar? Åh, nej. Jag tror de har ändrat hur drowned funkar.
Antingen det eller hur lång tid det tar för dem att bli drowned. Eller alla kommer ju igenom utan att bli drowned. Ja, ska jag använda den här igen, då kommer vi behöva titta på detta. Nästa far ligger här bakom. Vilket är en raid farm som jag byggde. Som också var en tutorial jag följde. Funkade ganska bra tyckte jag. Men om jag förstår det rätt så funkar inte den här längre. För att, eller den kanske funkar, men debatten är lite mer krångligare, som att du kan inte få den där effekten av att döda dem längre, utan du måste dricka en potion. Så den kan säkert funka fortfarande, men lite mer drygare bara liksom. Om vi åker hit bort till detta området här. Här hade jag också en bas. Och den hade jag egentligen innan den basen. Den här. Men den, jag övergav den basen ganska snabbt eftersom att jag hade en tidigare Iron Farm här. Vilket de ändrade sen hur Iron Golems och sånt spanade. Så den funkade inte längre. Jag gjorde en Squid Farm. Vilket de också ändrade hur Squids spanade. Så den funkade inte heller. Och sen så byggde jag den här farmen och då bara flyttade allting liksom. Så för de som kanske spelade Minecraft för länge sedan kanske känner igen en sån här farm. Så här funkade liksom Iron Farmer förut. Funkar inte längre. Likadant här. Här har vi en gammal Squid Farm. Så här såg de ut. Funkar inte längre. Och jag har till och med tagit all iron eller alla hoppers. Men däremot så byggde jag just den farmen, den hade jag också glömt bort. Men här byggde jag en ny squid farm. Jag ska bara hitta hålet här. Så detta är den nya squid farmen som är ganska gammal fortfarande. Men det är den jag liksom byggde senast. Liksom. Och jag tror den här ska funka fortfarande. Där har vi en. Så den funkar ju typ fortfarande. Sen den här vill jag visa också. Detta är faktiskt en trident farm. Så den här farmen ska spana drowned naturligt. Men den är inte så effektiv på att spana drowned. Så helt enkelt, man står här och väntar på att naturliga drowned spanar. Det kan vara så att någonting har förändrats i systemet sen den här byggdes och drowned spanar inte på samma sätt som de gjorde förut. Men jag använder den här i alla fall för att kunna samla tridents. Men jag är nog färdig. Vi har ju lite saker här borta och det här kommer vi till sen tror jag. Nej, inte detta. Men jag tänker att detta tar vi i den här medlemsvideon. Så efter det så stack jag faktiskt till den nya galaxen Norrendor. Så det är dit vi ska nu. Så här har vi Norrendor. Men vi ska inte till Norrendor för jag har fortfarande inget hus i Norrendor. Däremot, om vi går hitåt och följer den här vägen. Inte den mest självklara portalen eller Netherhubben. Men... Och den här staden heter Vishan. Om jag kommer ihåg det rätt. Det här är en stad som är lite osäker på vilka som ägde den. Men jag vet i alla fall att killen med kepsen spelade den. Så jag vet inte om kanske X-Wiz spelade här. Jag ska låta namn vara osäkert. Men i alla fall, jag och Jafdell flyttade hit. Och Jafdell, jag tror det är detta. Ja, Jafdell som han heter då. Detta är hans hus. Och jag byggde det huset på den kullen där. Och vi ska faktiskt ta den vägen som är tanken när man ska komma upp dit. Man kan ju gå runt hela allting och över på bron och allt det där liksom. Men jag gjorde en liten shortcut gjorde jag. I form av den här hissen. Och vi ska se om den här hissen funkar än idag. Det här var ganska kul faktiskt. Ja. Den funkar! Och just det, den även också som puttade ut den där. Det är häftigt att den funkar fortfarande.
Jag byggde ett hus här. Jag kommer inte ihåg om det var Killen med kepsen som bjöd in oss att spela i den här staden eller vem det nu var, men vi flyttade dit i alla fall. Jag byggde ett hus. Sen så jag vet inte, alltså jag har alltid svårt med det här med att jag har alltid svårt med att komma till en stad som jag aldrig var med i början av. Och det är liksom, jag har svårt med att känna att man kan få ha friheten att bygga vad man vill, när man vill, hur man vill. Och ja, så ja, jag byggde ett hus. Det blev ingenting mer. Stort inte ens på den skylten. Jag byggde det huset och sen så ganska kort efter flyttade jag tillbaka till Androft. Så när jag flyttade tillbaka till Androft så valde jag faktiskt att flytta in på Siafdelle. För liksom jag hade en bas med massa farmer, hade Jafdell också en bas. Och den här basen har en väldigt intressant historia. Och jag tänker vi går igenom den här även om den utspelar sig lite utspritt genom timelinen. Till exempel en stad som blev våran huvudstad sen grundades innan vissa event hände under den här platsen. Men bara för att vi ska slippa hålla på att åka fram och tillbaka och allt sådär, så drar vi hela historien om den här platsen nu. Jakob inne den här basen. Han använde den som ett förråd. Så här står han liksom i stort sett alla item som fanns. Och det var en ganska stor bas. Och men om han har något värdefullt kvar här. Ja, han måste nog ha tagit allting. Så han hade liksom ett förråd här. Han hade en slimefarm här borta tror jag. Ja, man kan typ se här inne. Här inne är den slimefarmen. Om vi går upp på ytan så har vi en sugarcane farm. Vi har en kaktusfarm. Kycklingfarm. Iron farm, en gammal iron farm. En iron farm till. Potatis och lite sådana. Träfarm, cocoa bean farm. Ja, lite olika farmer här liksom. Men jag valde att flytta in här. Så vi byggde en liten by här borta gjorde vi. Och så då var det liksom, Jafdell bodde här. Jag bodde här. Vi bjöd in min bror. Swedish Game Freak som hans in-game nickname är. Vi bjöd in honom på servern. Så han byggde det huset. Och det var en liten mysig by helt enkelt. Sissa tror jag också spelade. Jo, Sissa spelade här för hon byggde den här bron här. Som jag tycker fortfarande. Hade man lagt till lite ljus, lite lampor inne i själva bron. Så tycker jag fortfarande att den här bron är riktigt häftig. Och just att den är diagonalt bygg också. Det är faktiskt väldigt imponerande för att bygga diagonalt är inte det lättaste. Så den här är riktigt häftig faktiskt. Jag önskar nästan att den här fanns i Osirio. Men jag byggde den här lilla ytan här. Även den här bryggan. Och så skulle jag bygga en båt, vilket jag alltid varit dålig på att bygga. Men vi byggde ett litet samhälle här i alla fall. Och det var en liten mysig by. Så det var lite liksom efter Androft på något sätt liksom. Men nu kommer vi till den intressanta storyn. Och det här har jag gjort videos på. Så det finns ju videos från liksom när allt det här hände. För det började hända massa buggar när 1.13 kom ut. Så det började med att den här kycklingen här, den spanade här borta. Du måste komma till min bas och se det. Jag kan inte tro mina ögon. Kom till min bas. Ja, du vet ju vart den är. Fuck, vad är det? Det är alltid någonting som spökar med mitt hus, eller min bas. Menar du den där byggda kycklingen, eller? Alltså den här stora. Ja. Menar du att det finns två sådana nu? Det finns en till. Tjena! Vad? Kan du se den där? Ja. Vad? Och jag kan ta bort items på den och sätta tillbaka. Det är en kista. Här är en osynlig kista. What the fuck? Kolla, det här är helt omöjligt att återskapa. What? Alltså det fanns en till kyckling här borta. Och detta är lite kul för det här, man kan se lite
kvarlevor, hör för mig. För den här försvansen helt mystiskt också, hör för mig. För jag tror inte de liksom rollbackade detta, utan den bara liksom mystiskt försvann. Så om jag tar av shaders, där ja, där har vi det. Som vi står här så kan ni se att vattnet här är lite mörkare. Och det är faktiskt det som är kvar, för att den kycklingen hade dupats, och just hela den här chanken hamnade här borta. Men det var inte att den chanken försvann, utan den chanken fanns kvar, men även där också. Och det är bara så komiskt hur det var så perfekt att hela den kycklingen var verkligen byggd i en chank och sen hamnade där borta. Hur? Ingen aning. För som sagt, den här kycklingen är i stort sett, jag för mig det någon del, ja här, den här halvan kom inte med, utan det var den här halvan som kopierades liksom. Men det slutade inte där, utan den här Cocoa Bean Farmen kopierades också. Men inte dit bort, utan hit bort. Och jag tror den finns kvar för den. Ja, den finns kvar för den. Det här är en Cocoa Bean Farm som ingen har byggt. Den här är en kopierad chunk. Ser du den här? Det här är en Cocoa Farm. Ja. Jag har flött med nu, luften. Åh oh, nej, någonting säger att det finns en till. Min Jag gillar att den också liksom tar... Det är nästan perfekt väg. Okej. Okay. What? Ja. What? Det är liksom, kolla på det här. Åh nej, kolla ner det. Mina mops. Och det kan man till och med se, alltså hur allting är liksom kapat här. Och det här labbet som är här inne sen, det är nästan det största med den hela storyn liksom. Så under här så byggde Jaftel ett labb för villagers. Så han liksom skulle ha villagers som ja, tradade liksom. Och han har till och med den här villagern kvar. Som säljer mending. Jag var ju knappt rören som här för att de... allting är så skarpt, men... Jag kommer inte ihåg storyn exakt nu. Den här villagern har för mig försvann på något sätt. Och sen antar jag kom tillbaka. Men vi märkte att... Det fanns en till villager. Här. Här upptäckte vi att det fanns en till villager... osynlig. Och jag tror att den inte är kvar längre, för jag får med att jag har testat detta. Men vi kan testa igen. Ja, exakt. Det går att sätta block här. Men innan gick det inte att sätta block här, för att det var en entitet som var mellan de här tre blocken liksom. Så jag vet inte om han svävade i luften eller vad det kan ha varit. Men det fanns en till villager. Och sen, jag kommer ihåg att servern buggade jättemycket under den här perioden också. Server closed. What? Kraschar ni också? Ja, jag kraschar. Gick du precis in i... Precis in i... Nej, men sluta. Oh my god. Jag gör, precis man kan, sluta. Okej, jag loggar in där. Det är nu något... Nej, kraschar jag helt! What? Server closed. What? Åh, nej. Har det kraschar igen! Har vi förstört 90 grader? Jag kan logga in igen. Men alltså, vi var ju nyss inne i din bas ju. Vänta, ska jag prova att gå till din bas? Nu är jag på väg mot min bas, men jag ska åka från min bas till hans bas. Där är det om. Jag ser det. Oh, okej, okay, ja. Han är kvar. Okej. Okay. Nej! Jag kraschade. Det kanske på sidan går fram. Okej. För mig står det server closed, det är för er vi är då. Jocke, du körde nu, tror jag. Nej, det kanske är direkt. Oh my god. Mitt är också kraschat, jag kan inte komma in. Det var detta stället. Det är historien om Jaftels bas. Så som sagt, att det är utspritt på över en timeline, över lite olika städer. Vid den här punkten som det hände med 90-spöket, har vi sista träd. Under den här tiden som 90-spöket var, så hade vi hunnit bygga på en ny stad, vilket är dit vi ska nu. Så Jaftel hade en idé om att vi skulle bygga en ny stad. Och i samband med det så skulle vi även bjuda in en ny spelare vid namn Robban.
Robban är en god vän till mig och Jeftel och flera som spelar i den här staden. Och vi bjöd in han för att se om vi kunde bygga en stad tillsammans liksom. Och då grundade vi, på den tiden kallade vi den här staden för vår stad, för vi hade inget namn. Men det blev till slut namnet Osiria, vilket är ett namn som Jeftel har använt till många Minecraft-projekt tidigare. Men det blev Osiria, och det här är väl typ vår huvudstad, kan man väl kalla det för. Det är det här liksom, det här, om vårt gäng skulle spela Minecraft så är det här typ vi kommer att spela liksom. Och det är här vi har gjort mycket. Och det första jag byggde i den här staden var det här tornet faktiskt. Det var det första huset jag byggde. Jag tror det första Jeftel byggde var detta huset här borta. Och Robbans första hus var nog detta huset, tror jag det var. Här har vi till och med massa sådana allays. Men senare sen, mitt första hus som jag byggde var detta huset här. Och ni kan ju se att detta huset kopplas ihop med detta, men det gjorde inte det förr faktiskt. Detta var sitt egna hus förr. Och sen så var detta sitt egna hus, och sen så var detta ett eget hus också. Så jag har kopplat ihop typ tre hus i ett liksom. Och det är samma igen. Inredning, väldigt basic. Inget speciellt. Ja, det finns ju mycket mer man hade kunnat göra. Här är faktiskt det typ mest inredda huset jag har i detta huset. Jag vet inte om det har meningen med designers, men ja. I alla fall, här har vi ett förråd. Eller det var ett förråd förut, men jag har flyttat mitt förråd till en ny plats. Som vi säkert kan kolla in det här sen. Som sagt, jag kommer göra en video för medlemmar sen med en rundtour runt Osiria. Och det kommer nog vara en väldigt lång video faktiskt. Så här spelade vi väldigt mycket. Vi har till och med en historialista på allt som har hänt i den här staden. I stadshuset, eller town hall. Och här är historien då. 17 oktober 2018. Kraftan, Jeftel och Robban grundade staden. 21 oktober 2018. Kraftan och Jeftel buggade Jeftels boss. Det var det vi visade nyligen. 20 januari 2019. Då joinar Miniflu, en annan mycket god vän till vårt gäng. Och han joinar Niteku och Osiria. Och det, vi kan kolla in lite hans byggnader sen också. Här, först den 22 augusti 2019 så fick staden sitt namn Osiria. 24 augusti 2019, Nethervägen till Osiria fick en design, vilket... Jag vill säga vägen, ja, den har jag inte ändrat, men själva Netherhubben har jag ändrat design idag. 2 januari 2020, första huset i moderna delen av staden byggs, och det ska vi titta in snart på. 14 maj 2020, också en god vän till oss. Mindflicka, Jonna, Niteku och Osiria. 18 juli 2020, Osiria fick besök av Stamsite och Nickeloppan. Så Stamsite gjorde en video på vår stad, och då kom Marcus och Nikita hit för att kolla runt. 22 juli 2020, första lägenheten säljs till Driver Has. 24 juli 2020, dubbelmordet på min. Jag måste vara helt ärlig och säga, jag kommer faktiskt inte ens ihåg det. 8 augusti 2020, Osiria blir rickrollat. Och jag är lite osäker om... Jag är lite osäker vilket event den syftar på. För att jag fann att det var någon som täckte igen den här väggen. Som att all historia var borta typ. Men det var bara en vägg liksom. För annars har jag ju rickrollat Miniflu i hans egna hus. Genom att jag gjorde så att när man går in här. Så är det liksom rickroll-melodin liksom som spelas. Men det är i alla fall historien. Det finns ju självklart mycket mer historia runt Osiria. Som jag kanske någon gång gör en historien om Osiria. Och kanske Androft också. En video om liksom historien om det liksom. Men den här staden är ju väldigt stor. Och det finns mycket att kolla in.
Men som sagt, jag tänker att jag gör det i en video till medlemmar. Och så tänker jag att vi bara kollar in lite basic på den här staden handlar om. Så här har vi då själva gamla området. Vi byggde i stort sett med trä, med vivel liksom. Det är helt enkelt, ja, trähus. Och helt ärligt, jag älskar den här delen faktiskt. Det är den här delen som på något sätt är Osyria för mig liksom. Och ja, jag gillar den här delen. Men sen byggde vi en modern avdelning av staden. Och det var för att Jafdel, som byggde mycket i modernt. Vi tyckte att det kanske var lite fult att ha en stad med massa träbyggnader och sen bara bomba upp en modern byggnad mitt i liksom. Så vi ville göra en liten avdelning modernt där han kunde liksom bygga om han ville liksom. Det sjuka är att det är typ den här delen som alla spelade sen på, för att vi alla började bygga modernt sen. Och ja, det är ju så att nästan det som många, den här delen som många syftar på när de tänker på Osyria. Jag tycker att den här moderna biten är så fruktansvärt snygg, och det är typ, alltså jag, hela Osyria, jag älskar Osyria, jag måste säga det. Osyria är nog den staden som jag, av alla städer jag har byggt i Minecraft, så finns det ingen annan stad som jag tycker är snyggare än Osyria. Älskar den här staden. Och jag skulle vilja bygga mer i Osyria, men det är lite tråkigt när det är lite inaktivt. Ja, och det är tråkigt att spela själv. Så det är därför jag inte spelar just nu här. Så under den här perioden, vilket är en ganska lång period som att vi grundade 2018, så det är 6 år har den här staden funnits. Vilket är ganska sjukt egentligen faktiskt, för att jag tänker fortfarande Osyria som en väldigt ny stad. Men 6 år, den har funnits mer än hälften av tiden jag varit inne på 90EQ. Så den har funnits ett bra tag. Under den här tiden, vilket ganska kort efter som Osyria grundades, så fick vi grannar av Nikita och några till som jag har glömt bort vilka nu. Men vi fick en grannstad, vilket är Kuruma. Och detta är mitt hus som jag byggde i Kuruma. Det är faktiskt ett hus som jag blev inspirerad av en annan vän som heter Valle, från en server som, ja, det var den som jag pratade innan om, 3FU. Min kompis Valle byggde ett hus på den servern som jag tyckte då var väldigt snyggt, och då tänkte jag att då vill jag på något sätt bygga ett hus som är inspirerat av det, fast i den stilen jag byggde på den tiden då liksom. Nu när vi ändå är här så funderar jag på också om vi ska leta efter det här huset som Nikita byggde, som ska, är det detta? Jag är lite osäker om det är detta huset. Men det kan vara detta huset som Nikita blev inspirerad av mitt gamla hus på i Nerethia där. Är det Marcus sommarhus? Det kanske inte är detta huset då. Om inte det var Nikita som byggde det då. Det här är ett område, hela det här området, som jag har spenderat ända sedan 2018 i stort sett. Och ja, vi byggde mycket här. Vi har gjort mycket roliga saker i det här området. Men sen så folk blev inaktiva, spelade inte längre, och jag tappade själv suget på Minecraft när det blev inaktivt. Och just nu är jag i ett sånt läge där jag försöker hålla min motivation till Minecraft uppe över ytan. Jag har försökt olika metoder genom att spela på andra servrar, bland annat min vän Andens server, kompisöver som vi haft nu på senare tid. Och lite andra grejer för att hålla motivationen uppe. Men det är svårt, är det, när man inte har det man hade förut, när man var ändå typ 5-6 pass inne samtidigt och spelade liksom. Så jag kände att enda sättet
för mig att hålla min motivation uppe för Minecraft, det är att gå dit där folk spelar. Och på den här tiden nu då, så finns det bara ett ställe som folk är aktiva. Och som skulle kunna klicka på. Hallå. Hallå. Tackar, tackar. Så Valyria. Detta är den staden som jag spelar just nu i. Så jag tänker att vi börjar här borta. Där det började för ganska länge sedan. Det började faktiskt när Valyria grundades. Så åkte jag faktiskt hit och byggde ett hus. Och detta är mitt hus. Och jag försökte med någon slags... jag hade precis kommit från att vi spelade i Osiria. Vi byggde lite modernt. Och då försökte jag någon slags kombination mellan modernt med concrete och trä. Liksom. Så detta är liksom mitt första hus som jag byggde. Jag hade även en källare här också. Med liksom, ja, jag skulle ha lite kistor här och lite grejer. Och sen hade jag någon slags båtbrygga här vid. Som ledde till Robbans hus. För Robban kom hit också och byggde ett hus. Så detta är hans hus här då. Sen stack jag iväg, lämnade Valyria och gick tillbaka till Osiria och spelade där. Men nu har jag flyttat hit. Och då valde jag att flytta upp hitåt. Det här har ni ju sett väldigt nyligen på mina videos ju. Nu laggar det lite, jag vet inte varför det laggar lite, men ja. Ja, ni känner igen detta stället förhoppningsvis. Det är här jag bor nu. Och det är här vi är i dagens timeline liksom. Nu är det ju väldigt mycket jag fortfarande inte visade. Och skulle jag visa allting jag har byggt på den här servern så... det skulle bli en väldigt lång video. Men jag tänker att vi kör ett par videos för medlemmarna. Där vi kör en full ut rundtour. Runt liksom både Androft och Osiria tänker jag. Så får ni se där om ni väljer att bli medlemmar helt enkelt. Men jag får tacka så mycket för att ni har kollat på den här lilla historia- videon jag gjorde runt min tid här på servern. Nerpackat i någonstans under en timme video kanske. Någonstans, jag vet inte hur lång videon blir. Ni vet det, men det kommer nog bli en av de längre 90 videos som jag har. Tack så mycket för att ni har kollat. Så får vi se hur länge det blir. Om vi kommer stå här vid en 15-års video, 20-års video, det får se. Aj. Men i alla fall, tack så mycket. Ha det bra. Så hörs vi i nästa video. Hej då!